Det här är en guide på ett sätt att ladda ner videoklipp från YouTube. Den är skriven av mig, Lepo Birkholm, i januari 2014. För den här guiden behöver du en internetläsare som Internet Explorer, Google Chrome eller Mozilla Firefox. Du behöver även Java installerat. Och för att kunna ladda ner så behöver vi kontrollera att Java fungerar som det ska. Så då behöver vi öppna upp en kommandotolk och då skriver vi in i kommandotolken java mellanslag bindestreck version som syns här nere. Och tryck på enter. Om du får upp en java version följt av lite siffror så är allting bra. Du behöver inte tänka på de två underraderna java tm och java hotspot. Det beror på att jag har en utvecklingsmiljö installerad. Om du inte ser det så ska du kolla om Java är installerad på datorn. Och då går vi in på den här datorn. Väljer C. Eller den bokstaven du har på en hårddisk där du förvarar dina programfiler. Väljer program. Alternativ mappen program x86. Och det beror på om du har en 32-bitars dator eller en 64-bitars dator. Den här guiden kommer att gå in på skillnader, men om du har en 64-bitars dator så har du två mappar. En där står program och en där står program x86. Och då ska vi se om Java finns i din programapp. Om den finns så är det bra, då behöver du ange den som sökväg. Och då kan du spola framåt lite grann. Om inte den finns där så behöver du installera Java. Gå in på www.java.com/se. Då får du upp det här. Det är klicka på en gratis Java-nedladdning och installera den efter instruktioner. Du kör filen och sen dyker upp meddelanden. Så, nu har vi Java installerat. Nu behöver vi ange den till datorn var den ska hitta Java någonstans. Du behöver alltså ange sökvägen för Java och hitta systemegenskaper. Det finns under kontrollpanelen. Så, för att kunna ange sökvägen så behöver vi gå in på den här datorn igen. Välja lokal disk. Gå in på vår programmapp. Hitta Java. Och när vi hittat Java så ska vi hitta mappen Java JRE7. Och det är den vanliga användningsområdet för Java, alltså Java Runtime Environment. Jag har också Java Development Kit, alltså Java utvecklingsverktyg. Inne i Java-mappen ska vi välja bin. Och när vi är inne i bin så ska vi titta att vi har den här datorn, alltså det här adressfältet. Den här datorn, lokaldisk, följt av program x86, följt av Java, följt av JRE7, följt av bin. Markera då den här raden. Den blir oftast blå. Välj Ctrl-C eller högerklicka och välj kopiera. Vi är nu inne i kontrollpanelen och ska nu ange systemegenskaper. Så vi ska in på system och säkerhet. Vi ska nu in på system. Det är i toppen av den här pyramiden. Så välj system. Så nu ska vi se att vi är på rätt plats. Så kontrollpanelen, följt av system och säkerhet, följt av system. Till vänster så har vi fyra alternativ. Enhetshanteraren, fjärrinställningar, systemskydd och avancerade systeminställningar. Klicka på avancerade systeminställningar. Då dyker den här rutan upp. Välj miljövariabler. Då ska vi titta under systemvariabler. Gå ner tills vi hittar path som jag har markerat här i blått. Den blir också blåmarkerad på din dator. När du har gjort det, välj redigera. Då dyker det här upp. Du behöver en semikolon som det här tecknet. Du behöver skriva slutet av den här raden.
och sedan väljer Ctrl-V alternativt klistra in din sökväg för Java. Då är det klart med Java. Då har vi det igång. Och nu ska vi gå in på ladda hem en videoklipp från YouTube. Så först öppnar vi upp en tab där vi matar in www.videoripper.me. Därefter går vi in på YouTube och söker på en film som är helt okej att ladda hem. Alltså för mig som gör den här guiden, det är alltså BankID Ubuntu. Då dyker den här upp som ett alternativ. Det är hur man installerar BankID på Ubuntu version 12.10. Det är en video jag har gjort, så den är helt okej för dig att ladda hem. Den är inget problem för mig. Då markerar vi adressfältet. Vi väljer kopiera adressfältet som syns här. Det kan vi göra med Ctrl-C också. Vi går in på VideoRipper och går in på deras adressfält här. Vi väljer att klistra in det med hjälp av högerklick eller Ctrl-V. Därefter ska vi rippa. Och det är nu Java kommer in. För det här webbsidan används av Java för att använda sig av att ladda hem filer. Och då ska vi köra det här. Vi väljer kör. Och efter en stund så dyker upp olika alternativ hur man vill ladda hem den. Och det är så jag föredrar att ladda hem YouTube-filmer. Det är mitt förslag på hur man löser att ladda hem videoklipp. Tack för mig. Tack för den här guiden.